Ja, gå ner. Skjuter bort han istället. Han är uppe, sista. Jag går på plant bara för det. Han våran span. Kommer han säkert komma. Så ja. Oj, det är alltså han träffar, det är en blandning mellan aim och hipfire träff. Alla går högersidan, vi chansar. Alla går runt. Alla höger. Nej. Gör de. Kriger. Hallå Kriger, vi hör dig. Ja, jag hör dig, vi hör dig. Ja. Ja, men de kanske... Ja, jag tror det. Nej. Ja, det är bara att köra. Ja, jag är kvar här. Nu går vi. Säg till när du är där. Ja, kolla Kriger, han är... Hey, they hostboot Kriger. Hostbooting. Check their hostbooting us. Nej, men det är bara... Ja, det är bara att köra. Check their hostbooting. Nej, vi kör bara. Ja. Nu går vi inte höger, för nu vet han att vi kommer höger. Ja, riktigt skönt att se. Bomb nere här. Han är i span, han har dragit tillbaka sig i span. Ja, there come the dashboard. Lost connection. Bang. Ja, men vi har 2-0 och de har ingen karta, så att det skulle bli kul att se vad de skulle lägga upp för bevis på den. Men det är sant. Vi vet ju hur communityn funkar. Kom in till mig fort här nu. Snabba på in här så jag kan avsluta videon bara. Ja, men kom in istället här. Så att jag kan avsluta videon. Så.